med i 1-0-ledning. Men repliken kommer blixtsnabb ifrån hemmalaget. Och det är Albert Ioppi från nära håll som kvitterar för Varberg. Kommer lyftningen och sen nicken i mål. Albert Ioppi som reducerar i den 36:e minuten. Så perfekt timing och... Och Peter Voso som ställer till det. Och Selmani tar bollen. Här kommer Ioppi, kan göra mål, ja visst. Och det är ett misstag från en Voso som förbjudet att göra på det här sättet som sista man. Öller utmanar Englund. Börjar om via Tran. Ioppi med löpningen in centralt. Det är han som är högst upp på den bollen också. Varberg gör 2-1. Albert Ioppi, ja, han är högst upp i luften och lyckas lyfta den där över Hampus Nilsson. 47:e minuten så har Varberg tagit ledningen, tredje målet för säsongen. Riktigt stark i luftrummet, han är stor och stark även han. 90 centimeter, sträcker ut dem varenda liten en av dem för att nå högst upp där och kunna lyfta den där in förbi Hampus Nilsson. Det är Tran med lyftningen och så Nick touchen in till Varberg. Bollen. Ser ut som att det blir Ioppi och titta! Varberg har vänt på Vikingavallen. Redan efter 20 minuter. Men nu har Varberg kommit tillbaka i kapp. Och nu även sprungit förbi den här frisparken. Styrs ju in i mål från Albert Ioppi. Kommer skott här och då har vi 4-0. Ioppi kommer in lite grann i döda vinkeln. Och Ioppi är ju resolut minst sagt när han vinner den här bollen. Och skottet sitter ju sen. Emme, målskytten. Ioppi. Bra gjort av Ioppi. Får med sig bollen också. Albert Ioppi som håller i och gör 2-0 Varberg. Albert Ioppi. Ja, han gör inte allt för... Frisparken och den är bra. Här kommer undan nicken Hamidovic. Riktigt högt upp i luften och så Ioppi i mål! Ja, vilket skott ifrån Albert Ioppi och det är bortaledning på Gamla Ullevi. Ja, vilket vackert avslut ifrån Albert Ioppi efter att Gais inte riktigt fått undan rensningen. Blir det en bra möjlighet kanske? Ja, det kan det vara. Ja, han vågar väl inte blåsa straff där. Det var väl ingen straff där heller, men hade han fortsatt att hålla i. Så kommer det där målet till slut. Oj, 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 vilket skott. 1-0 efter 37 minuter. Vilken träff han får. Wow, vilken träff. Kolla här får ni se. Pang säger jag bara. Så sitter den där. Ribba in. I den här situationen detta bajt vidare till Bok och det går på armen på VSK-kaptenen. Men det väljer att frias från domarhåll då den anses så mycket. Och vilket drömmål det är från ingenstans genom Ioppi. Kolla hur han gör Ioppi och det är avslutet. Ja, det är ju makalöst vackert.